Alltså Uber är verkligen företaget som ger uttrycket hatkärlek ett ansikte eller motstridiga känslor ett ansikte. Nu har de ju fuckat upp rejält igen. Ursäkta svenskan, skånskan. Oktober 2016 så blev de utsatta för ett dataintrång. Det var uppgifter om 57 miljoner kunder och förare som kom på vift. Det var bland annat 600 000 körkorts-ID, vilket är allvarligt på riktigt i USA. Och nu lovar förvisso Uber då att de ska täcka upp kostnader för de här chaufförerna för att säkra att de inte blir mot identitetsstöld och sådana saker. Och de trycker också på att det var ingen kreditkortsinformation som kom på vift, det var inga social security och så vidare. Man försöker väl dämpa det här lite grann. Men det spelar ingen roll. Det var ett otroligt stort intrång och hela problematiken är att man gick inte ut publikt med det. Utan istället så var det CSO:n, alltså deras chief security officer och en hantlangare till honom och vd:n Travis Kalanick som tog hand om det här själv. Man pratade inte ens med juristen, man gick inte ut öppet med det här. Utan det kom ett utpressningsbrev ifrån de här hackarna. Och Travis gjorde en deal med dem. De fick 100 000 dollar och så la man locket på. Det är åtminstone så allting verkar nu. Och det här är ju naturligtvis indikativt på den dåliga sidan av Uber. Eller åtminstone indikativt på den dåliga sidan av gamla Uber. Ni vet de här som stövlade in som idioter här i Sverige och hade ett sätt att hantera både relationer med kritiker och allmänna publika relationer på ett tragiskt sätt. Jag förstår inte varför de i efterhand har blivit lite hyllade. Jag har skrivit en del om det här på jardenby.se. Micke Kasanovic har skrivit mycket mer om det. Han är mycket argare på Uber än vad jag är. För att jag ser ju också den goda sidan av dem. Jag imponeras av Uber som ett av världens absolut snabbast växande företag genom tiderna. Disruptiva på riktigt och de gör så mycket bra och så mycket rätt. Hela vägen ner på chaufförsledet faktiskt. Jag har åkt med massor med Uber-chaufförer som tycker att Uber är helt fantastiskt. Så det är inte det, utan det är liksom att emellanåt då så gör man så jävla fel. Och nu har du den nya vd:n, Dara Khosrowshahi. Dara Khosrowshahi tror jag att det ska uttalas. Han har i alla fall lyft locket på det här. Han har sagt att det här har hänt. Han har avskedat den här säkerhetsofficeren, eller säkerhetschefen. Vd:n har fått gå sedan tidigare. Och nu är då frågan liksom, hur ska man hantera det här? Hur ska vi där ute förhålla oss till detta? Ska vi ge honom en ny chans? Ska vi ge Uber en ny chans? Alltså han kommer från Expedia, han är oerhört högt hyllad. Han har varit otroligt duktig där och det känns som att han är en god människa, som att han är lite grann antitesen till den mörka sidan hos Kalanick. Eller ska vi fortfarande slå hårt mot Uber för det som hände för ett år sedan? Och jag vet faktiskt inte. Å ena sidan så vill man ju uppmuntra att de nya kvastarna som kommer in sopar ut den gamla skiten och är öppna med det som har hänt. Och försöker rätta det och göra det bättre. Samtidigt får det ju inte fungera så att bara för att man byter ledarskiktet i ett stort företag så har man liksom raderat ut allt det gamla dåliga som hände tidigare och allting är förlåtet liksom. Det blir ju nästan som ett slags avlatsbrev. Jag vet inte, jag får fundera mer på det här och det tycker jag nog att vi kan göra allihopa. Men det här kommer att cirkulera i nyheterna nu. Och jag tycker det är intressant att försöka betrakta då de olika nyhetsvinklarna på det här. Men kanske framförallt de olika krönikorna, alltså åsiktsjournalistiken runt det här nu. Och använda det som en spegel till att bygga vårt eget förhållningssätt till det här. För grundfrågan är liksom, kan man tvätta bort gamla synder genom att den nya ledningen erkänner? Eller ska straffet fortfarande vara hårt? Eller går det att hitta en kombination? Vi får väl se.